befinner oss på Johanna Jeppssons i Malmö, där man bakar spettekakor. Här står jag med och Björn, med Karina och Hanna. Är det en väldig åtgång på spettekakor? Det är det faktiskt. Vi skickar faktiskt spettkakor till hela landet och utomlands. Du sa spettkakor, säger du inte spettekakor? Nej, det är bara stockholmare som säger spettkakor. Och de stavar gärna med ä också, men det stavas inte alls så. Det stavas med e och två t. Spette. Ja, just det. Då kör vi igång. Så ja. Jamen. Har man spritsat på så? Spritsar ut det, ja. Vilken potatisrätt tillverkar man med hjälp av en sprits? Det blir ett antal lager där på innan man är klar. Så det är mycket tålamodsprövande arbete det här. Åh, vilken värme. Ska du lägga det i mellanrummet där eller ovanpå? Mellan ja. Man ska inte korsa över, utan det ska vara mellan. Så var elegant. Ja. Det rätta svaret är duchesspotatis. Nu kan ni baka spettkakor. Ja, nu vet vi hur vi gör. Då tar jag bara bort den, va? Ja. Så ja. Ja. Då börjar jag nu här. Nu. Ja. Och så nära. Så rött. Det är inte riktigt jämn där, men så tror jag det i första skedet. Åh! Vad tyckte du om? Nej, jag tar lite här uppe till. Ja, det var inte lätt. Du går tillbaka och lagar. Ja, jag ska göra det. Det har jag själv, ja. Vad säger ni om det, tjejer? Jag tycker att det är ganska... Ja, det ser inte riktigt bra ut, men om man jämför med det... Ja. Per Spett har deltagit i de tre senaste vinterolympiska spelen. I vilken idrott? Nu, vi måste väl fälla ner locket. Ja, men det är varmt, va? Man bränner sig det. Nej. Tar du i handtaget då? Den? Ja. Ja, det var inte farligt. Bara fäll ner det så håller värmen sig. Och så var den så. Kolla på hur nu gräddas den där inne läckert. Ja. Ett litet tips som står där. Puckelpist är det korrekta svaret. Det ser nästan ut som puckelpist här inne också faktiskt, med de här ojämna ytorna. Nu lägger jag på, nu var det en zigzag. Ja, just det. Ja. Nu här. Sidan om. Nu är det. Ja. Ja. Nej, det var inte grann. Det är ju ingen som säger att den ska vara vacker. Nej, men det är det viktigaste här nu. Den ska vara god. Så. Det blir alldeles perfekt. Nu fäller vi ner den. Du. Ja. Det kommer ju från alla håll. Det är det som är finessen här. Sätt upp. Lägg den och så tar man foten runt. Ja, men det går bra. Så, ja. Titta här. Oj. Inte så illa. Lägg den vad man ville. Börjar det ryka lite. Ska vi bara se vad som händer? Det ryker det. Är det lite el på gång? Ja. Ja. Så hej. Det brinner inne i ugnen. Ja, det brinner dessutom här. Allt på en gång. Passa på att lägga på den andra också som är lite brun. Och lägga så, va? Kan man inte göra så? Ja, man kan verkligen... Och vantar också, Ingvar. Ja, det är det. Så ja, det blir bra så. Okej. Får du stänga luckan nu då? Ja, det hör du på att lägga in spritsen i luckan. Du får pengar om, står du. Vänta fingrarna nu. Aj. Så. Så ja, du fick dåligt. Tack. Jo, men det kan jag inte. Ja, tack. Klart jag vill vara där med hjälp. Det var inte mycket hjälp jag fick där med den. Förutom spett, vad hade rallaren för standardverktyg? Jag lägger på här nu. Jag lägger på den vänstra, va? Ja, den här är alltid med då. Det går jättebra, Björn. Tycker du? Ja. Du, ja. Ja. Så. Det korrekta svaret är kort. Det är en kraftig hacka med två spetsiga pikar. Håll om mitten. Jajamän. Under med handen så den inte ramlar ner. Oj. Jaha, det var bra. Där har vi en kaka. Okej. Ja, det är väldigt varmt det här. Ja. Det är du! Ja, vad tycker ni? Domen, vad säger du, Ingvar? Ja, det är ju exemplariskt. Det är ett mästerverk.
Ja. Eller hur? Går den att sälja? Går den att äta? Äta, absolut. Sälja är tveksamt. Nej, sälja är nog tveksamt. Titta vad följsamt du gör det. Nej, det gör jag inte. Den sitter fast. Du kan inte dra pappret och i båda ner, riktningarna. Nej, men jag tar för ner hållet. Det här. Jaha. Oj då, ja. Ah, ja, den är ändå så. Den ska äta. Ju ändå gå sönder som sagt. Den ska ändå ätas. Mm. Ja. Se till det. Åh, din mang. Nu tackar vi för oss. Tack så mycket. Tack ska ni ha. Tack.